Jag ser dig. Avstånd 2900. Ska vi säga, jag kommer på din höger sida. Får svänga lite. Avståndet är på 2000. Din höger, lite snett upp till höger har du 2000, 1900, 1800, 1700. Svänga höger. Det är en klockan 3 tror jag. Vänta, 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 stanna, halt, halt. Ser du inte mig? Här kommer jag. Jag är framför din koppel, 300 meter. Det är precis på din vänstersida nu blir det. Ser du inte det? Jag flyger. Fy fan vad skit. Jag skulle precis stänga dörren så flög jag ut. Jag vet inte hur jag ska kliva på, men i väg. Ja, jag är lugn. Är det arslet på det eller? Fan vad sjukt egentligen att det finns sånt här. Brymden och lallar runt. Riktigt hörde man skrika arslet av sig. Och du rör inte det. Jag vet dock inte. Ja, så försöker jag, vänta. Där är bena. Var är porten då? Där är inte den. Där. Ja, jag ser det. Där. Yep. Vänta, vänta, lugn nu. Vad fan hände? Vänta, jag är strax inne igen.
Jag vet inte vad som hände. Jag landade inne så att...